Stockholm TV, hit nummer 4 idag, härlig dag. Här kommer Joy de Castella. Ringer och kika lite och vill börja starta inom kort, säger hon. Här kommer Duffman som siktar på Rommen nästa fredag eller V75 på lördagen. Strålande var han senast. Här kommer Promise som siktar på att vara med i Diamantstort nästa fredag på Romme. Här kommer treårig Masterchef som har en månad kvar till debuten men börjar se riktigt spänstig ut. Det var allt från Team Westholm TV måndag. Vi syns någon dag.